Då vill jag hälsa er alla varmt och hjärtligt välkomna till Sankta Katarina stiftelsen. Mötesplatsen för öppna, tvärtänkande, ärliga samtal över åsiktsgränserna i livsåskådningsfrågor och samhällsfrågor. Jag som talar är direktör för Katarina stiftelsen och heter Michael Bjerghagen. Innan jag presenterar kvällens bokafton så vill jag puffa för några programpunkter i närtid. Jag vill också berätta att Carl-Oskar Alsén kommer att filma den här bokaftonen. Vi filmar alla våra sammankomster numera för att fler ska kunna ta del av vårt fina program. Det läggs ut på hemsidan så där kan man lyssna på bokafton en gång till om man vill. Och då vill jag berätta för publiken att ni blir inte filmade, så ni behöver inte känna någon oro kring detta. Utan det är bara vår samtalsledare och vår författare som blir filmad. Stämmer inte det, Carl-Oskar? Utmärkt. Jag vill också berätta att Sankta Katarina stiftelsen är under en förnyelse och förändringsprocess. Och vi kommer att lämna de här lokalerna 1 juli. Då de är alltför dyra att vistas i. Det är inte klart var vi kommer att flytta, men det lutar åt Kungsträdgården. Och det är ju inte så förskräckligt långt. Det är inte dyrare. Här om kvällen heter det Jakob. Hur ska du ha det? Nu lade orden i munnen på mig som jag kanske inte hade tänkt. Men visst är det lutar åt Jakob. Det gör det, men det är inte helt klart. Det vill jag bara undersöka. Måndagen den 17 mars i serien Måndagsklubben, samtalskvällar klockan 19.00, nu på måndag alltså, så har vi en samtalskväll med frågeställningen "Vågar vi tala om abort?" frågetecken. Då kommer teologidoktorn och prästen och författaren Annika Borg, Mats Selander som är lärare på Credoakademin, Kerstin Hedberg Nyqvist, docent vid institutionen för kvinnor och barns hälsa vid Uppsala universitet. Hon är också författare. Alltså en samtalskväll med temat "Vågar vi tala om abort?" Nu på måndag klockan 19.00. Välkomna också då. Det finns fortfarande platser kvar till existentiell samtalsmiddag. Det är alltså nästa onsdag. Onsdagen den 19 mars. Det är mellan 17.30 till 19.30. Man äter en god måltid. Anmäler sig till vår värdinna Carolina Johansson innan man går härifrån. Då kommer Claes Borgström, jurist, tidigare jämställdhetsombudsman, och talar över ämnet "Hur har juridiken påverkat mitt liv?" Och så äter man en middag tillsammans och samtalsledare. Då är vår programsekreterare teologidoktorn Jan-Olof Fors. Det finns alltså platser kvar till den middagen. I övrigt så hänvisar vi till vårt program som man hittar vid utgången eller vår hemsida katarinastiftelsen.se. Nu till kvällens bokafton. Så länge vi är upptagna av att vägen ska vara rak verkar heligheten hållas på avstånd. Det är som om den inte får plats. Men om vi går vilse kan en oväntad glänta öppna sig. I den här boken vill jag pröva en ordning för hur man mer och mer kan närma sig den gläntan. Jag så skriver kvällens författare, och det är med stor glädje som jag hälsar dig, Mikael Mogren, präst, teologie, doktor och författare. Välkommen hit till Sankta Katarina stiftelsen. Och samtalsledare är vår vice ordförande i direktoriet Mats Svegfors, författare, publicist, tidigare chefredaktör för Svenska Dagbladet och vd för Sveriges Radio. Du är kvällens samtalsledare. Varmt välkomna hit båda. En applåd för vår författare och samtalsledare. Varsågod, Lika. Jag är intresserad av en grundfråga som rör jordens fortlevnad. Hur ska den här planeten, det här gemensamma hushållet,
leva vidare? Hur ska de resurser som vi har på denna matjordsplanet kunna räcka till befolkningen? Hur ska det fördelas? Och ett snabbt svar, det är med mogna människor. Hunger spelar mindre roll än begär, eftersom hunger går att mätta. Begär låter sig inte mättas. Vi måste mogna i våra begär. Jag har med hjälp av de gamla fäderna och mödrarna i kyrkans historia och i världsreligionerna och i mitt eget livs erfarenheter velat skriva om hur en mognadsväg kan se ut och hur min mognadsväg ser ut. Och i gammal människokännedom så brukar ju det där kallas för nådens ordning. Hur verkar den kraft i en människas liv som kan förändra oss? Vad kan vi göra för förändring av vårt eget liv? Den sker ju, men hur kan vi själva göra att den förändrar oss på ett bra sätt till mognad? Och de gamla fäderna och mödrarna, de fastnade mycket för det här med salighetshinder. Det som hindrar oss från mognad. Det som blockerar den öppning mot det levande, mätta, icke-begärande jaget. Jag kallar det för att gå vilse. Vi kan gå vilse. Och det märkliga är att kraften i vilsegången, säger mycket mänsklig erfarenhet, den blir större när man har börjat känna smaken av att det är möjligt med förändring. Den som har erfarit mognadssmak, jag kallar det för närvaro. Den som har erfarit närvaro går vilse med mera kraft än den som inte har gjort det. Salighetshindren når det uppväckta hjärtat med större kraft än det sovande hjärtat, sa de gamla fäderna. Och i svensk tradition har vi ju ett sätt att fira närvaro. Och det är ju advent. Det är ju ett uselt latinskt översättningsord för parosi. Att det gudomliga har valt att närvara i denna världen. Också i mitt eget liv. Det där kan vi ta emot. Det stillar begär. Det mättar. Det får oss att frilägga verkliga behov. Men det får också loss krafter som kan leda oss rejält vilse. Jag har märkt i receptionen av boken att det här med vilsegång är något som många vill tala om. Därför att det tycks vara fler än jag som har erfarit det. Och särskilt det här med kompensation. Att jag har erfarit någonting. Jag har fått kraften. Men också loss. Och det skrämmande jaget har blivit odolt. Den jag är har också blivit närvarande. Och med kraften för att komma bort från det. För att fortsätta att dölja det. Eller för att springa ifrån det. Så kompenserar vi. Under de senaste åren har jag talat om mina erfarenheter med individer som haft liknande upplevelser av att ha gått vilse. De ville bli världens bästa föräldrar, idrottsstjärnor och rockstjärnor, spela Jesus och bli Jesuslika. Andra har brunnit för social rättvisa, djurens rätt och många, många för sin arbetsgivare. Min grej var att rädda kyrkan. Det behöver inte vara något fel idé.
Men för mig fanns det drag av kompensation. Jag betedde mig som jag var tvungen att betala, eftersom jag trodde mig om att inte få vara med annars. Att gå vilse kan bli ett livslångt projekt. Ett sätt att gå vilse är att kompensera. I mitt liv kom jag vilse genom kraftfull kompensation. Då måste man visa sig duktig och demokratisk, snygg och snabb, eller perfekt och positiv. Ofta hyser man själv uppfattningen att man kämpar för att det är så roligt. Man har blivit tagen i anspråk, och eftersom man anar att man inte förtjänar det, måste man kompensera. Jag upphör inte att förvånas över hur mycket kompensation verkar kunna åstadkomma i kyrka och samhälle. Mycket bra blir gjort, samtidigt sliter många hårt på sig själva och sin omgivning, kanske oftast på sina barn. Det är en ojämn kamp mot bestraffningens övermakt. Man duger aldrig. Det här är ju en mörk människosyn. Det ljusa som traditionen lär oss är att det är möjligt att komma ur den. Att det är möjligt att inte längre vara riden av bestraffningens övermakt, utan mötas av befrielse, lättnad, få komma loss. Det som på gammalt fromt språk, kyrkiska, kallades för helgelse. Att det inte är mina prestationer det beror på, utan jag blir en mottagare, till och med en generös mottagare. Att vara generösa givare, det har alla tränat på att vara. Men att vara generösa mottagare. Och i en katekesform, alltså i korta stycken, så har jag velat berätta om mognadsvägen för en människa. Ytterst en berättelse om jordens överlevnad. Och i ett sådär organisatoriskt perspektiv, ett svar på frågan, vad ska vi ha kyrkan till? Jo, den ska förkunna livets helighet när det inte längre är självklart. Och det förkunnar vi genom att själva möta lättnad, befrielse, helighet. Vi får finnas. Du har skrivit en bok som är väldigt tät. Du använder ord, och det har vi hört nu. Du använder ord som inte är slitna. Och det är lite fascinerande. För att i och med att de inte är slitna, i och med att de inte används alltid, så är de å ena sidan emellanåt lite svåra att förstå, å andra sidan när man tror att man förstår dem, så öppnar den något nytt. Det du inte sa, och det ord du inte använder, du använder inte ordet framälskad som finns i den här boken. När du beskriver den väg som du nu skisserade, berätta lite vad detta var. Du beskriver själv ifrån din studietid i Uppsala. Mm. När du kommer dit och finns i ett litet kollektiv, hur du blir framälskad. Beskriv vad du menar med det. Ett av 1900-talets verkligt stora bidrag till mänskligt vetande, det var ju att man började se stadier i en människas liv. Jag frågade min fars faster, född 1915, när hon första gången hörde ordet tonåring. Och då sa hon, det var efter andra världskriget. Och då var hennes egen tonår passerad. Hon var aldrig tonåring. Jag frågade henne, men var du inte tonåring? Jo, hon hade hört, sa hon, var i 10-årsåldern, att snart blir du en sån där flicka som är så elak. Och då bestämde hon sig för att sån skulle hon inte bli. Hon skulle alltid vara snäll.
det var den hjälp man fick att förstå olika stadier i livet. Det här var ju 1920-talet. Och en människa föds ju liksom oformaterad. Vi har ju alla funktionerna. De är ju till och med starkare när man är nyfödd än sen. Hörseln är mer utvecklad och smaken och synen förmodligen också. Men de är ju liksom inte formaterade. Vi är ju inte som rådjurskid som hoppar upp efter någon timma och springer efter mamma ute i skogen. Utan vi är ju lång tid oformaterade. Men börjar just direkt söka kontakt, ögonkontakt, bli bemötta. Och i 1900-talets upptäckter av de här stadierna till utveckling så såg man ju att tvåårsåldern är avgörande. För då kan ett barn som har fått höra att du är fin och jag älskar dig och vad fin du är Mikael. Då kan ett sånt barn börja säga, jag heter Mikael. Och man kan börja säga att jag vill ha saft, inte mjölk. Man börjar få en identitet som tydligt väljer. Man börjar bli framälskad. Och den som inte blir framälskad, och det blir ju ingen riktigt, för vi lever inte i de där paradisvärldarna, utan vi kommer att möta sånt som inte älskar oss. Och vi blir älskade på sätt som vi inte förstår. Ja, det gnisslar i framälskandet. Men det är ett sätt att beskriva hur det gudomliga kommunicerar med oss människor för att formatera oss, för att tala dataspråk. För att göra oss till dem som vi ska bli. Och det där, min egen erfarenhet, kommer i skov. Och jag beskriver ett skov som var tydligt i mitt liv. Och det var när jag var i 20-årsåldern och flyttade till ett studenthem, ett gammalt ruffigt i Uppsala. Norrbiska studenthemmet. Och hamnade i en miljö som var så tydligt framälskande. Så att det kom ett sånt där mognadssko i mitt liv. Med massor med energi. Därför att jag kom loss. Och jag träffar nyblivna pensionärer. Som berättar om krisen att gå i pension. När man förlorar sitt arbete. Och hur man kan stå rådvill i år. Men hur man kan komma loss ur det. Ingen ny andning. Hur kan komma en sån där framälskans skov. Och då inte skov i bemärkelsen att man får mera uttryck för sin sjukdom. Utan att man blir mera präglad av kärlek. Ett sånt skov. Du, rätt tidigt i den här boken så knyter du detta till treenigheten, trefaldigheten. På ett sätt som jag inte riktigt förstår. Jag ska snart fråga dig om du kan förklara. Men du anknyter också till Martin Buber på ett mycket mer... Om jag hade skrivit en recension av den här boken, då skulle jag skrivit att den här teologen, den här prästen har nog lite problem med treenigheten. Däremot känner han sig väldigt bekväm med den judiske, vad vi nu ska säga, filosof, religionsvetare Martin Buber. En som verkligen hade problem med treenigheten, det var ju Martin Buber. Ni vet han, och så mycket så att han blev helt överfallen av den. Min spaning är ju att treenigheten är vår mest underutvecklade och mest oanvända resurs i kulturhistorien. Och den är ju resurs för att den har möjligtvis blivit dekoration. Den finns i lite kyrkor som en trekant förgylld sådär död. Och man kan tro att det är någon sorts pyramid med någon topp och så ska det, ja, eller vad man nu tror. Eller om man överhuvudtaget nämner det. Det är ju ett begrepp som inte lever längre. Det finns lite trefaldighetskyrkor och lite trefaldighetskällor ute i bygderna. Och trefaldighetstiden talar man om och så. Men man märker att det har varit viktigt men har försvunnit ur kulturen. Men Buber, han är ju en filosof som gör de här utvecklingsstadierna till filosofi. Det här framälskandet, det här att en part ser en annan part. Och det förändrar den här parten
och egentligen båda, både föräldern, barnet, både den ansvariga och den som är utsatt för det här, förändras ju av det här samspelet. Och det är en kraft emellan som är alldeles avgörande. Man kan kalla den kärleken eller skaparkraft eller utvecklingskraft eller så. Och när Buber ser det där i utvecklingspsykologin och gör filosofi av det, då säger det smack för honom, för då hajar han treenigheten. Att så där är relationen mellan tillvarons urkraft, det där som vi med ett jättetråkigt gammalt forngermanskt ord kallar för Gud, och det som älskas fram, människan, och i kristen tro liksom ansiktsgiven med Kristus. Och när Buber ser det där sambandet, att han inte är först att se det, utan att det finns i västerländsk idétradition och i medelhavskulturens treenighetslära, då vill han ju bli kristen. För han ser att här är ett mönster som 1900-talet har gjort vetenskaplig empiri av, men som har funnits och anats särskilt i Mellanösternkulturen i årtusenden, från det judiska över i det kristna och någon mån också i det muslimska. Det som har hänt i världshistorien och i Martin Bubers egna liv, det är flykten från Tyskland, det är koncentrationslägren. Det är omöjligt för honom att konvertera. Och han löser det med att hålla kvar modellen med framälskandet. Men det som nu älskas fram, det är staten Israel och det judiska folket. Precis som Mikael beskriver, det intressanta med Buber är att han säger, om man nu ska, han är ju en poetisk filosof, kan man säga. Så att allting är ju en tolkning av Bo, men han säger vi blir människor i mötet med den andra. Det är ett tror jag, rimligt sätt att översätta detta. Det är det jag tolkar in i ditt framälskande. Hans mest kända verk heter ju Jag och du, vilket på sätt och vis är en oegentlig titel, eftersom han inte talar om jag och du, utan han talar om jag-du-relation. Han talar om jag-du-relationen i detta. Men om vi går vidare med treenigheten, som ju bokstavligen kyrkan har brottats med från första stund. Och jag uppfattar att du gör det. Du återkommer till den, du formulerar dig. Ej heller du är tydlig. Samtidigt så, och du var inne på detta, samtidigt så när du talar om Gud, så gör du det ju på, du talar om en annanhet. Du undviker ju mycket medvetet det som är väldigt, väldigt svårt att undvika, nämligen att tala om Gud i människotermer. Men behöver då treenigheten vara så svår om vi väl förmår ta steget att inte tala om Gud som en person? Om det är en annanhet, så ett eller tre eller sex eller sju, så är det en Gud. Mm. Det som är med ordet Gud är ju att det producerar så mycket bilder och fasta föreställningar också hos mig själv. Och det gjorde ju det redan innan kristendomen kom till den här delen av världen. Därför man sa ju Gud om Toroden. Man hade ju samma begrepp. Så det är ju ett förkristet begrepp. Och i Frankrike säger man Dieu och andra ord. Och i arabvärlden säger man Allah och så. Så att jag vill mest säga att det där ordet Gud inte är någon fredad zon, utan man får fråga sig lite vad man menar med det. Och det blir spännande när man börjar tala om det. Och man kan väl enkelt säga att det man säger om Gud, ja, det är i alla fall inte det. Och
då kan man kanske komma lite ödmjukt fram i mötet mot den här annanheten som jag tror kommunicerar med livet. Har någonting att göra med liv och död. Jag ska göra en liten utflykt. Inte så lång, den är ungefär 10 mil. När jag kom ner här så gick jag rakt till bokhyllan här. Vad hittar jag där då? Jag hittar John Kullberg, Före gryningen. Jag hittar Arne Palmqvist, Svenska kyrkan i ekumeniken. Jag hittar Oskar Rundblom, Kommunismen och kyrkan. Mikael är alltså adjunkt i Västerås stift. Och de jag nämnde här, John Kullberg och Arne Palmqvist, det är då två Västeråsbiskopar. Oskar Rundblom var domprost i Västerås. Jag skulle vilja be dig, precis det du säger, jag skulle vilja be dig reflektera lite över just den här gudsföreställningen. Men det, jag ska inte begränsa mig till de här, för det här är 1900-tals personer. Och nu ska jag skicka med en del av svaret. Så här. Vi har ju så lätt att föreställa, vi är så ohyggligt moderna, vi är så sofistikerade, vi tänker såklart. Och det tycker vi ända till vi börjar närma oss 1200-tal. Eller medeltiden. Och inser att de medeltida religionstänkarna var i vissa stycken är min ärliga och inte särskilt djupt grundade uppfattning. Oh, jag har ägnat mig en del åt detta. I många stycken var de betydligt mer sofistikerade än vi. Om vi tar Nils Kettilsson, biskop 1300-1380, vad känt är. Vad hade han för bild av Gud, tror du? Det är klart att han lever i en jättespännande tid, det här svenska och europeiska 1300-talet, där det ju egentligen inte finns gränser. Och den här nationalstaten som vi känner det, som är, har gränser och där man måste ha pass, var en ännu otänkt idé. Utan det flöt ju och det fanns många krafter. Och en biskop kunde ju sätta sig upp mot en kung, till exempel. Därför att det var maktbalanser i samhället och en dynamik som vi inte har känt till efter Gustav Vasa. Och det där gjorde nog att man tänkte dynamiskt på ett sätt som har gått förlorat i när pyramid för oss betyder en företagsledning eller ett statsskick där det finns en i toppen som bestämmer och så strålar det ner i liksom olika nivåer av anställda och mellanchefer och så. Det kan de omöjligt ha haft på Kettilssons tid när det rörde sig så mycket i och var så osäkra gränser, maktcentra och där allt fick omförhandlas. Även tänkandet var ju i omförhandling ständigt. Alltså vad jag, ett spår jag söker här som jag verkligen svarar på. Vi många tror ju att vi lever i en avkristnad tid. Det är fel, det kan vi börja med att säga. Det är fel. Däremot så har vi parallellt med en mycket stark kristen tradition så har vi ju en annan världs- och livsåskådning. Vi tror på fysiken. Vilket ställer till rätt mycket oreda, därför vi söker fysikalisk förstående av också metafysiska företeelser utan att leka med ord. Och det är därför jag tror att vi har väldigt mycket att lära av att gå rätt långt bak i historien. För mig är detta delvis aha-upplevelse. Och du bekräftar ju detta. Den största biskopen i Västerås stifts historia är Johannes Rubekius. Ja. Om du tänker, alla av er är helt bekanta med Johannes Rubekius som namn. Däremot så att säga, djupet av hans betydelse och storheten i hans gärning och personlighet, det är inte allmänt känt. Han var en rese i sin tid, i en tid av Gustav II Adolf och Axel Oxenstierna. Ska man lyfta fram en person till, så är det Johannes
Rudbeckius. 1600-talet, då har reformationen kommit in i ett första månadsskede. Hur tror du Johannes Rudbeckius tänkte om Gud? Han är ju professor i hebreiska, bland annat matematik också. När han vid 37 års ålder utses till biskop i Västerås och kommer loss som den stora samhällsorganisatören. Jag har läst hans dagbok. Och där raddar han listor med alla behov som finns i socknarna som han besöker. Så då kommer han till Vika socken och då är det en lång, lång lista på enskilda människor som har behov. En soldatänka som inte har någonting att leva för och som har barn som inte har någonting att bli försörjda av. Och så listar han det där för att det ska åtgärdas. Och så funderar han på hur det ska åtgärdas. Och så skapar han institutioner, ganska försiktiga, men de är ändå, det är flickskola i sitt eget hem. Det är fattighus runt om i Dalarna och Västmanland. Det är folkbokföringsböcker som han delar ut och där man ska förteckna människor så att man vet vilka som har behov. Och allt det där som han lägger grunden till, det är ju första gången som en lång rad saker sker med honom. Det slår ju egentligen ut i full blom i Sverige efter andra världskriget med välfärdsstaten. Så han är ju på det sättet välfärdsstatens fader. Och han gör det i sin oerhörda frustration. Och det slutar med att han är ju på alla livets områden, också de mindre roliga. Han har ju en stor konflikt med Axel Oxenstierna som tar alldeles musten ur honom. Så de sista 4 åren ligger han ju orörlig. Vi skulle väl säga utbränd. Han orkar inte ta sig upp ur sängen. Och eftersom han är biskop så går han ju inte i pension, utan kandidaterna får ju komma in i hans sängkammare och får prästvigning på sängkanten. Han orkar i alla fall lyfta handen. Men han är helt tillintetgjord för att han har jobbat så mycket. För han har ju gjort ett... Han har i praktiken satt det samhälle som vi idag njuter frukten av. Det är ju startskottet på det som når sin kulmen förhoppningsvis i vår tid, men andra säger 1970-talet. Som ni hör här så har Mikael inte bara en historisk förståelse för Rudbeckius, utan det här är någonting som uppenbarligen ligger dig väldigt nära. Här är nästan en identifikation, och det är lite det jag är ute efter. Var känner du identifikation? Sen är det så att Västerås, den mest framstående biskopen som Västerås inte har haft, utan som var domprost under ett par år, Johan Olof Wallin, det är en fantastisk person i vår kyrkohistoria, som ni alla vet, i vår psalmhistoria och i vår litterära historia. Har du motsvarande frändskap med Wallin? Det är en rätt speciell tid, tidiga 1800-talet. Han är ju en upplysningsson, ni vet. Han hade sugit in den senaste vetenskapen och han var besjälad av att allt fick man veta och allt var möjligt att beskriva i sin egen tids termer. Det gamla kyrkospråket skulle ju ut. Vintern 1811-1812 händer någonting helt avgörande i hans liv. Och det är en fattig adjunkt, en knäckt son som har blivit präst och som sitter i normlösa prästgård. Inte i prästgården utan på vinden till sockenstugan. Och han har hamnat i en stor livskris, den här unge mannen. Han heter Samuel Hedborn. Och livskrisen gör att han inte kommer upp ur sängen, utan han ligger och skriver. Och han läser det de läste hemma i hans barndomssoldattorp. Och han har poetiska ambitioner. Han drömmer om att bli som den store Wallin. Så han skriver som en romersk skald, fast på svenska. När han kommer ur det här, som väl förmodligen var en djup depression, efter någon vinter, så skriver han inte längre som en romersk skald, utan som ett litet barn. Han
någonting av det barnsliga i gammal svensk tradition, särskilt 1600-talet, har han gjort till sitt. Och det blir visor som ute blåser sommarvind. Eller mitt hjärta slår så underbart, säg Jesus, säg vad stundar snart. Och de där alstren, de skickar han till Wallin, som då står på toppen som kunglig gunstling och uppburen i Svenska Akademin och så. Och som ändrar livsinriktning. Ifrån att vilja vara helt uppdaterad med tiden, så får den där deprimerade fattig pojken och fattig prästen nere i Östergötland Wallin att ändra stil. Och han skriver om sina psalmer efter det. Och fångar in den gamla kyrkotonen. Ett språk som är barnets språk och som är tidigare generationers språk. För det har kraft. Och det där har han tidigare föraktat. Och nu får han också ovänner i det här, för att ingen förstår riktigt vad han håller på med. Men han förebådar det som kommer att bli romantik och så. Och Wallin, han skriver, Tegnér menar jag, som var väldigt rapp och snabb och snar att döma och så. Men kollega sen i biskopskollegiet, han skriver ju om Wallin att Wallin, den kan man klandra. Men han är en psalmbok högre än vi andra. Rudbeckius och Wallin, de finns på varsin sida om upplysningens genombrott. Vem av dem hade störst problem med treenigheten, tror du? Ja, innan upplysningen tror jag att treenigheten var fortfarande oproblematisk. Man levde i den här galna dynamiken där pesten kunde komma, eller där ett uppror kunde uppstå, eller där det fanns många maktcentra och där det var svårt att hävda ett sådär välordnat, kontrollerat statsskick. Efter upplysningen så har man ju bilden av att det är möjligt. Det är möjligt att disciplinera folket till en balans och en självdisciplin. Som gör att man behöver inte det där dynamiska, kreativa. Därför det räcker väl att läsa sina läxor och göra sin plikt och så. Och det blir ju mycket moderniteten. Ett självdisciplineringsprojekt. Har du lättare att känna dig hemma på 1600-talet än på 1800-talet? Ja, alla som är lite ärliga mot sig själva tror jag har det. För den här självdisciplinen som kommer med modernitet. Och som man måste ha i moderniteten. Särskilt när det kommer löpande band. Det är ingen människa som vill stå vid ett löpande band. I Detroit. Eller på ASEA i Västerås. Det är ett hemskt jobb. De hade ju vaggor för händerna. För att det är svårt att hålla händerna en hel dag. Utan man la ju händerna i vaggor när man står och sorterar på löpande bandet. Och det kräver ju en enorm självdisciplin. Och det kräver ju en mansbild som är att jag är en riktig karl om jag har den där självdisciplinen. Om jag är en duktig arbetare som kommer upp på morgnarna och som går till jobbet även om ryggen tar emot. Eller jag egentligen skulle vilja vara med mina barn. Och det kräver ju det av kvinnor också. Så att det är ju mot människan ett mycket hårt disciplineringsprojekt. Och det är klart att där behövs ju inte så mycket kristen tro egentligen. Därför det gäller ju att hålla den där samhällsdisciplinen. Det finns ett par andra personer om man ser Västerås biskopslängd som är spännande. Och det är Gottfrid Billing och Einar Billing. Säg någonting om Gottfrid och Einar Billing. Det var ju lite lika två fina män som du har skrivit om, Hjalmar och Dag Hammarskjöld, far och son. Att far och son kan vara så väldigt olika. Och när man studerar Gottfrid Billing så är han ju i ett samhälle som närmast var ståndsriksdans. Ett förmodernt samhälle och som drömde om det och ville hålla kvar spillrorna av det. Han var ju kungamaktens man, han blev ju kungaparets själasörjare och så. Efter många sorger i livet så verkar ju drottning Victoria snarare ha blivit hans själasörjare. Men modellen var att han skulle vara det. Och när kungen hade hållit borgårdstalet så skickade han ett stort hyllningstelegram och så till Gustav V.
där han tyckte det var toppen. Medan sonen är demokrat och fattar att här gäller att vara modernitetens man. Sverige har byggts om. En stor grupp är arbetarklass. Och ekonomin bygger på lantbruk i någon mån, men inte sånt på i pappas drömmar, utan industrin. Industrin är det nya. Och under hans biskopstid så sker ju det här spännande i Västerås stift, att man försöker göra en kyrka för arbetarklassen. Och några av de bröderna har du tagit fram böcker som alla var inne i det där projektet och som fortfarande pågår. Hur är man kyrka i masskulturen, i en ny kultur som inte är att man står på fälten och stryker mössan av skulten när klockorna ringer till hälsmål och man lägger grepen åt sidan, utan som är att man jobbar på industri, eller man är tjänsteman, eller man är sjuksköterska eller servitris eller så. När upphörde ståndsriksdagen? 1866. Eina Billing, tillbaka till detta med treenigheten och när du söker dig fram mot formuleringar. I sitt Hedarbrev talar om Jesu enkla lära kontra dogmernas hela komplicerade lärobyggnad. Eina Billing är en väldigt viktig person i svensk kyrkohistoria, inte bara i vårt gemensamma västeråska medvetande. Eina Billings folkkyrkotanke, säg något om den och säg om ditt eget förhållande till den folkkyrkotanken. Han löser ju frågan, var ska kyrkan vara när den inte längre är kungens och maktens kyrka, som den hade varit, haft sin självklara plats i det här gamla agrarsamhället där bönderna satt i kyrkorådet och så. Vad gör vi när det inte är några bönder längre? Och då är hans svar att vi är kyrka för det nya folket. Och de som bor inom de här medeltida församlingsgränserna, de är vi kyrka för. Det är utgångspunkten. Och de må vara arbetare eller ateister eller, ja, man har olika behov, men de är vi kyrka för. Och hans stora bok heter Vår kallelse. Och handlar om att varje människa är det den gör. Man jobbar på industrin eller man jobbar i lantbruk, man jobbar i sjukvården eller man har jobbat eller man jobbar inte alls. Eller det liv man lever, det är Guds kallelse. Med det man gör så gör man Guds kallelse. Och det var ju en jättespännande vision när den kom 1909, storstrejkens år, eftersom den också ingriper arbetarklassen. Och de som inte, proletariatet, hade lika mycket Guds kallelse som de som hade glänsande, hade guldkors om magen eller diadem på huvudet eller så. Lika mycket Guds kallelse. Skälet jag citerar just det Eina Billing säger, det är dels denna motsättning mellan Jesu enkla lära och hela den komplicerade dogmernas komplicerade lärobyggnad. Samtidigt finns det ju någonting, om vi var och en tänker, så finns det ju något så uppenbart just detta i Jesu enkla lära. Och då tillbaka till titeln på din bok Livets helighet, tillbaka till Martin Buber, tillbaka till jag, du. Enklast och tydligast blir det i mötet med ett barn. Och även om jag nu är fullt upptagen att ta hand om mitt eget barnbarn, så skulle jag vilja påstå att det har i djupare sätt inte med det att göra. Heligheten manifesterar sig i mötet med nästan. Och det är ju Jesu enkla lära. Mm. Och det får direkt följder, därför att dogmbildning och kulturen omkring är underbart. Det är underbart med Bach-musik och det är underbart med de stora tänkarna i västerlandet och det som man kan ägna många år åt att studera och lära sig språk för att förstå och så. Men det är också spännande med det som jag planerar just nu och har tagit lite paus ifrån, nämligen att det kommer 14-åringar till domkyrkan på lördag och fyller den i en jättestor konfirmandmässa som helt leds av 14-åringar.
Biskopen är med, men han läser bara instiftelseorden och välsignar. Allt annat gör 14-åringar. Och musiken har 14-åringarna valt, så huvudmusiken, det blir den låt som vann Melodifestivalen. Och sen så händer massa saker under dagen, vi ska vandra inom stan och sådär. Och så blir det disco, för det har de också valt. Och så tacobuffé också. Och det är ju Jesu enkla lära. Att man inte förpackar in saker för krångligt, utan det som bär kärlek i vår tid kan också bära Kristus, kan också bära levande Gud. Och så gör vi det veckan därpå också. Fast då blir det lite annorlunda, för då är vi i Mora. Då heter det Fighting the Darkness. Och då kommer det 500 dalkarar och kullor, fast de är 14 år, till Mora kyrka. Och det, en likhet är att den mässan, den natten, också slutar med disco. Vad kyrkan ska vara... Alltså vi kan bli djupt oense om jungfrufödsel och sådant. Men det som genom kyrkans historia vi inte har varit oense om, och då sträcker det sig 3000 år tillbaka i tiden. Det är det som efter 1000 år blir Jesu enkla lära, som redan finns i de första bibelböckerna. Ska man då våga sig på en väldigt enkel men genomgripande slutsats, det är att det är inte Gud som ställer till det. Men präster och vi människor överhuvudtaget har rätt stor förmåga att ställa till det i dogmernas utveckling. Detta var ett inledande samtal. Nu kommer Michael ta över ordet och ge er möjlighet att vara med. Och nu, Karl-Oskar, vill du byta band, eller? Ja, och då, medan Karl-Oskar gör det, så kan jag berätta att nu kommer det att bli möjlighet för auditoriet att ställa frågor. Då är det viktigt att man talar i mikrofonen, man håller den nära munnen så här. Och det är trevligt om man säger sitt namn och ställer en fråga. Det är alltså inte läge för ett eget jordföretag. Utan gärna en fråga till Mikael Mogren. Och då var Karl-Oskar färdig. Varsågoda, sträck upp en hand så går jag runt med mikrofonen. Medan ni värmer upp så kan jag ju fråga dig, Mikael. Vad var det som drev dig att skriva Livets helighet? Jag är väldigt intresserad av frågan, jag ska inte säga besatt, men det drar ditåt. Dels om jordens överlevnad. Hur ska vi lösa fredlig samexistens i framtiden? Och sen en följdfråga till det är, vad har min egen organisation, kyrkan, för bidrag att ge till detta? Och då tror jag att ett kort svar är livets helhet. Att hävda att allt liv är heligt. Ni viftar. Jag blev lite fascinerad av det här gudsbegreppet som du antydde. Jag har tyvärr inte läst din bok. Men du sa att Gud som begrepp har egentligen funnits även på asarnas tid, så att säga. Det är ju liksom inget begrepp som har kommit med kristendomen, som jag tror att vi många gånger tänker att så är det. Men så är det ju inte. Och därför har jag förstått att du är lite försiktig med att använda det begreppet, om man säger så. Kan du utveckla det lite? Ja, men det är ju den vanligaste frågan jag har. Eller som ställs till mig, och det är ju, tror du på Gud? Och då måste jag ju fråga, vad är det för något? Eller vad menar du för någonting? Därför man menar ju så olika saker. Och en vanlig föreställning i Sverige när jag frågar vad folk menar, det är ju nakna jultomtar på moln. Och det vet jag inte att jag har trott så mycket på. Eller tänkt. Men får jag bara följa upp så här. Samtidigt så inledde du med att säga att ja, men du har en gudsföreställning, även om så fort du ska intellektualisera den så blir det problem. Mm. Men du har någon slags immanent gudsföreställning. Absolut. Jättemycket. Jag är ju tränad i ständig bön. Att man ber i varje andetag. Och det är mycket enkelt. Jesus på inandningen och Kristus på utandningen. Och det har jag lärt mig i Tanzania.
Det är ett sätt för människor som har behov av att hålla saker ifrån sig och öppna för det väsentliga, att träna andning. För andningen är så grundläggande. Och när jag talar om det här då hör jag att det är många som tränar böneandning. Att det är ganska vanligt, men vi talar aldrig om det. Och jag tror att de här yttre beteendena, de är inte oviktiga. Det är inte oviktigt att söndagen är en särskild dag. Inte bara samhällsekonomiskt, men det också. Vi bryts ner om vi verkligen lever så där som många säger att ja, men jag har ledigt, ja, söndag och ledigt när det passar mig. Det går ju inte, för att då får man inget stöd i att ha det. Och det är inte så att man själv sätter den gränsen, utan är den gränsen satt, då har man ledigt när det är söndag. Och det motiverar jag med att det är Herrens dag. Och det kan visa sig att det ligger en annan duk på bordet, eller man har ägg på frukosten, till frukosten eller så. Men att söndagen är en särskild dag, det är ett sånt här grundbeteende. Ja, Ulf Abel som sitter här, vi har en gemensam vän, en släkting till Ulf. Han heter Bert Lehmann och är ortodox jude och bor i New York. Han är född 1915. Han är 16. Han är nu 96. 96. Och på 30-talet så bodde han i en kibbutz som låg i Bromma. Där fanns det en kibbutz med judiska pojkar och flickor som tränade inför att de skulle få det förlovade landet tillbaka. De hade ju inte det, men man tränade på den här Bromma kibbutzen. Då frågade jag honom om, ja, man har ju föreställning om att det var sån antisemitism i det gamla Sverige och så. Och han säger att nej, men det har han aldrig varit med om. När han växte upp på 20-30, det var aldrig något antijudiskt mot honom. Han är ortodox jude. Frågade jag, men de här bönderna då som ni jobbar hos? För att det var ju så att de hyrde en stuga. Och tjejerna, de var hemma och lagade mat. Och killarna, de var ute som drängar på gårdarna för att lära sig att bli lantbrukare. De var ju förmäns son och innerstadsstockholmare, judiska barn. Men där skulle de lära sig lantbruk. Man skulle ju odla upp det här landet man skulle få om man drömde om. Så ja, men bönderna då? Vad sa de om att ni var judar? De älskade oss, säger Bert. Ja, vi kunde ju jobba på söndagarna. Det kunde man inte på 30-talet. Vi körde ju en höd på söndagarna. De tyckte det var toppen att ha judiska drängar. Jag har en fråga här. Bosse Gustafsson heter jag, uppvuxen i Västerås stift. Du säger ju ofta, Mikael, att Kristus möter oss från framtiden. Du återkommer upp till. Och tänker att Svenska kyrkan går igenom rätt stora förändringar nu med organisatoriskt, man slår ihop församlingar, man tappar också medlemmar varje år. Hur tror du, vilken roll tror du att kyrkan kommer ha om 50 år i samhället, om världen består? Om man ser ut över Europa så kan man ju bli dyster när man ser till de stora gamla folkkyrkorna. Jag tänker på katolikerna i Frankrike. Det som av gammalt har varit äldsta dottern i den katolska familjen. Där är katolikerna idag 10% av befolkningen. Den anglikanska kyrkan i England, drottningens kyrka, ni vet, den som har kröningen och den som har kungabröllopen och så. Jag tror väl att de når över 10%, men de är under 20% av befolkningen. I Luthers hemtrakter, ni vet där, Eisleben och Wittenberg och så, där det var 100% lutheraner, ja, kanske inte 100 någon gång, men 90% lutheraner var det garanterat i början på 1900-talet. Där är det inte ens 10%. Och Bayern, ni vet, förra påvens hemtrakter, och som har varit katolska kyrkans kanske starkaste fäste i Europa, eller ett av de starka tillsammans med Polen och Irland och så, har en kurva vad gäller medlemstapp. Så om man lägger den mot Svenska kyrkans medlemstapp så är den nästan identisk. Bayern.
Så att landskapet ritas om i snabb takt i västerlandet. Och det kommer vi att få vänja oss vid. Att vi har stor muslimsk grupp och vi har stor indifferent grupp framför allt och så. Men vi har också tecken i helt motsatt riktning. Den här organiserade religionen, den tappar mark. Medlemskap tappar ju. Överhuvudtaget. Ni vet att om alla partier lägger ihop sina medlemmar, samtliga partier i Sverige lägger ihop sina medlemmar, så når det inte upp till medlemstalet i PRO, Pensionärernas riksorganisation. Samtliga partier tillsammans. För de har tappat så mycket medlemmar. Ändå har de politiska partierna ett visst inflytande, får man säga. På Västbanken, där är de kristna, ja, de når inte upp till 1%. I Jesu eget land, ändå är det kristna saltet där så tydligt. Så det här är inte beroende av att man är allom allt, som Wallin sa att man. Han sa att hans psalmbok skulle vara allom allt. Allt för alla. Idag får vi säga sorry Wallin, det kommer inte vara så för dig mer. Men man kan ändå ha betydelse. Och om man mäter de mätningar som görs kvalitativt, och som mäter vad människor verkligen tror på, och inte det där med medlemskap och manifesterad religion och vad man betalar till och så, utan mäter vad man verkligen tror på, så ligger den stapeln inte så särskilt högt för Sverige, men den ligger så där normaleuropeiskt. Det där har man mätt i några decennier nu. Den kurvan går inte ner. Den är konstant. Så har man någonting att säga, kan man förkunna levande Gud och befrielse, en framtid där det gudomliga inte liksom bleknar bort, utan tvärt emot kommer oss till mötes. I framälskandet sker ju det. Så är framtiden mycket spännande. För en månad sedan träffade påven två stycken argentinska bröder. I samtal med dessa båda argentinska bröder så lyfte påven fram Sverige som det enda, det främsta, i praktiken enda föredömet när det gällde att, egentligen det vi har talat om, jag, du, att ta ansvar för vår nästa som kommer hit som flyktingar. Det är klart att det finns ett intressant spänningsförhållande mellan föreställningen om att Sverige är världens mest sekulariserade land, och med, för att fortsätta den linjen som påven antydde, Sverige samtidigt är det land som lever starkast influerad utav den kristna kärlekstanken. Förlåt mig. Otroligt många fascinerande tankar här som man skulle vilja anknyta till. Bober, en, treenighetstanken, en annan, och jag tänkte stanna den här gången i alla fall just kring treenighetstanken, treenighetsbilden och vad den står för. Och du sa att den är svårfattlig, bilden av triangeln som få fattar, och oerhört en geometrisk figur som inte talar så tydligt. Och då slår det mig hur det förhåller sig i östkyrkan, i den ortodoxa kyrkan. Där finns ju en stark, levande treenighetsbild som dominerar. Rubljovs och många andra, men det var han som formade den här bilden av de tre änglarna som besöker Abraham och Sara i Mamres lund, och som står enligt den här tolken för treenigheten. Och det kanske är en förklaring till varför det är så levande tradition där. Man har en så tydlig, gripbar, nästan jag-du-relation till de tre figurerna, till de tre änglarna. Jag stod där på Tetra Koff-galleriet och såg den. Den är ju stor som en kylskåpsdörr. Ja, 1,40 eller något sånt där.
Och då tänkte jag på Ulf Abel och andra världsledande ikonforskares ord om att den här debatten som har varit, vem av figurerna som är vilken, det är ju väldigt spännande att man inte, att Rubljov inte målar ut vem som är vem, utan också det flyter, det finns osäkerhet inbyggd i själva bilden. Man vet inte vem som är sändare, mottagare, utan de delar. Och, ja. Jag heter Ragnhild Everström och Mats säger här att Sverige är det mest sekulariserade landet i världen. Var det du sa? Nej, jag sa vår föreställning om att Sverige är... Ja. Jag undrade, och vem säger det? Eller hur har man fått fram det? Ja, nej, alltså min egen uppfattning är att det inte alls är så. Men formulerat med lite andra ord. Sverige är ett av de värdestarkaste länderna. Framförallt i västvärlden. Man talar ju mycket om sekulariseringen. Ja. Är så väldigt? Är det så? Vad säger du? Om man ser religiös rit vad gäller att gå i kyrkan på söndagarna till exempel, så är det ju väldigt svagt. Jag talade med en polsk familj i veckan. Och de var själva judar. Men de hade haft kompisar på besök från Polen. Och jag sa, var de också judar? Nej, sa hon. De var ateister, polska ateister. Tycker väldigt illa om kyrkan och katolska kyrkan. Men är väl egentligen katoliker. Men, sa hon, när det var askonsdag, då fastade de. Vi har en fråga här nu. Ja, jag heter Barbro Hertz och jag tänkte det här med att i kyrkans tidning så lär det ha kallats en katekes, den här boken, en katekes för modern tid. Vad säger du till det, att det skulle vara en katekes? Ja, vad är det? Efterlyste jag i så fall i många sammanhang här, för att jag begrep inte heller så klart. Och jag tänkte den här, när farmor och du vandrar på vägen där, var det också den treenigheten med i detta när det växte fram en stark gemenskap? Var det också treenighet där som det var det? Ja. Jag har ju en berättelse om min farmor som växte upp tillsammans med på lantgården med mamma och pappa och farmor och farfar och så. För det var fler generationsboende. Och vi har varit på en julotta och jag är liten och vi har klivit av kyrkbussen och så går vi hem genom skogen och pappa har varit ute och plogat. Och då minns jag det som något varmt annat som bryter in mellan oss. Det var hon och jag. Och det är klart att idag, det var i alla fall någonting i framälskandet. Och jag inser att utan sånt där så skulle jag inte ha varit den jag är. För det är sånt som gör att man vågar stå i tider som inte är farmor och jag. Och det är också någon sorts kvalitet där att jag ser vad som är på riktigt. För det liknar sånt där som har varit på riktigt. Och det är väl så man hävdar helighet i vår tid. Att man ger sånt som är på riktigt. Så att man kan känna igen det när annat är på riktigt. Man lär sig urskilja det som är på riktigt och det som inte är på riktigt. Det som bygger upp och det som inte bygger. Ja, så. Och ja, jag skulle säga att det var treenigheten. Den bryter in på det sättet. Det här med katekes behöver ju inte vara så pretentiöst. Utan det betyder ju lärobok. Och jag läste också den där recensionen och tänkte att det är väl bara för jag skriver så telegramartat. Det är så korta, för det kunde ju Luther, han var ju inte långrandig. Det blir inte långa resonemang och vindlande så, utan det blir kort, det blir ett svar och så blir det, eller det blir en fråga och så kommer ett svar. Och det svaret är sällan längre än två rader. Och ja, han hade popcorn i hjärnan helt enkelt. Och det är väl något att sträva efter, att ha lite popcorn, att man får ur sig någonting. Och...
Mikael, jag skulle vilja ställa en personlig fråga till dig. Du berättar ju boken om frammänskandet i Uppsala och men du ger också exempel på när du inte har blivit frammänskad. Du kliver ju fram ganska ordentligt i boken. Du berättar om din homosexualitet som kanske inte alla visste. Och så plötsligt så säljs boken i många exemplar. Och då undrar jag så här, vad hände? Hur påverkade det frammänskandet? Men du var ju med, Michael. Ja, det har jag ju förstått att jag var. Men jag menar, vad har du fått för konsekvenser i ditt liv? Att du klev fram, att du i boken, hur har det tagits emot? Ja, den har ju fått ett fantastiskt mottagande, har jag ju märkt i kyrkan. Men även i den mån kyrkliga böcker når ut utanför kyrkan så är jag glad att det kan vara så. Jag får ju brev dagligen och så. Så att det är något sorts behov som vi har av att få en katekes för vår tid. Som har vår tids kännetecken, det vill säga den handlar om verkligt liv. Det behövde ju inte Luther skriva om därför att det behövdes inte på hans tid. Men vi måste ha med våra egna liv för att vara trovärdiga. Och för att man ska förstå det jag vill säga så måste jag nog hinta lite om mitt liv. För annars så kan det vara obegripligt vad jag säger. Och jag gör inte anspråk på att det ska handla om någon annans liv. Det är ingen universell sanning. Men det är i alla fall mitt liv det handlar om. Det kan jag garantera. Och jag vill bara säga att det jag är med om i mottagandet. Det är ju en total bekräftelse av vilken spännande kristenhet vi har i Sverige. Att det här Sverige som Mats Svegfors talar om. Och som påven prisar som det mest kristna landet i världen. Verkligen präglat kyrkan och kyrkan har präglat det Sverige. Och att det Sverige kan vara styckt mot Antje Jackelén som ni kanske har sett och sådär. Väldigt elakt. Det beror ju mycket på de här kommentarfälten och de nya medierna. Där sånt som man förutsatt att muttra på toaletten eller till frukosten, det skriver man nu in på sin iPhone. Och så ligger det ute så hela språkområdet, 20 miljoner människor kan läsa det. Det är ett helt nytt media. Landskap, och det handlar ju mer om det än att Sverige består av en massa människor som hatar kvinnliga ärkebiskopar, för det gör det uppenbarligen inte eftersom hon valdes med så övervägande majoritet. Ja, jag vill tacka dig för att du kliver fram så som du gör, för att annars hade det inte blivit livets helhet. Men jag vill verkligen tacka för att du gör det. Vi har en fråga här. Jag har en och jag skulle vilja anknyta till någonting som du nämnde om Mikaels förmåga att använda ord eller andra ovanliga ord för att beskriva sånt som jag själv ibland inte kan ta mig förbi, för att de ord som finns, de tynger, det finns en massa bagage med dem. Om jag detta så har jag en fråga till dig, men jag måste förklara först vad det handlar om. Det finns en sajt som heter kyrkokartan.se. Kyrkokartan? Kyrkokartan, ja. Yes. Där känner du väl igen. Där skriver folk sina intryck om kyrkor som man har besökt. Det är en sajt som jag väldigt gärna läser. Och just dina recensioner tror jag håller rekordet i antalet tummen upp. Och det förvånar inte mig alls, för att du använder ju sådana här ovanliga ord eller andra sätt att beskriva vad som händer med när man besöker en kyrka. Och det har hjälpt mig personligen, för att det var just svårt att få ihop hur bra det känns med orden som står i vägen. Så min fråga är väldigt kort, det här var långt, men frågan är, tänker du skriva mer? Och i så fall när? Och det var väldigt uppskattat, och inte bara av mig. Nej, men jag tackar för lovebombingen. Och jag är så glad att min popcornhjärna kan liksom hamna på papper eller så. Att det är möjligt att använda det. Och det är väl något det där när man kombinerar sånt som tidigare har varit okombinerbart. Då uppstår någonting nytt. Och så sker egentligen utveckling. Jag har skrivit på några olika saker. En bok är helt klar nu och kommer under våren. Och det heter Ljusbärare. Och det är till det här energifältet. Som är kring att muslimer och ateister och kristna och
Zoroastrier och så går in och tänder ljus i kyrkor. Vid de här ljusträden. Men man gör det ju utan att få någonting med sig hem. Och du har skrivit en bok som ska kosta 20 kronor och säljas bredvid de här ljusbärna. Så att man kan ta med sig den hem och läsa om att varje människa är en ljusbärare. Och se exempel på ljusbärare. När kommer den upp? Vet jag inte riktigt, men nu i vår någon gång. Jag tror nu i april, maj. Tittar vi ljusbärarna när du tänder ljus nästa gång? Jag kan svara på frågan också i ditt ställe. Gå in på Wikipedia och slå upp Mikaels namn. Där finns en litteraturförteckning, det du har skrivit. Mm-hmm. Och han har skrivit väldigt mycket, han är inte lastgammal. Eftersom jag själv är skribent, har varit i nästan hela mitt liv, så känner jag igen, i den meningen, bröder i allmänhet. Människor som inte kan låta bli att skriva. Sen kan jag rekommendera en annan liten bok som jag fick av Mikael för lite sedan. Som, jag vet inte, bara får tag på den. Men den är väldigt läsvärd. Det här, man talar ofta om en liten essäsamling. Detta är en liten essäsamling. Den heter När änglar kraftlandar. Nu är jag smålänning så det låter lite konstigt med så många R. Kraschlandar. Och det är bokstavligen en liten essäsamling som är väldigt rik trots att det är små sidor, inte så väldigt många sidor. Ja. Och den är, jag vet inte vilket sammanhang den kom ut. Det är Västerås stift som har... Ja, den är utgiven på Västerås stifts förlag. På dess. Mm. Men skaffa den. Vi har en fråga här nere från Birgitta. Du utgick ifrån Mikael jordens överlevnad och människornas överlevnad. Mm. Är det så att enligt de stora religionernas dogmer att alla anser att livet är heligt. När man ser så omkring, det här blir ju de första i människosläktet i historien som får bildligt kastas in i dessa världskatastrofer. Jag känner att det är, vi måste gå ut och lugna människor. Jag är väldigt orolig och sorgsen och förtvivlad när jag ställs inför nya grymheter. Alltså som är framförallt i Afrika och hur det här fortsätter i Syrien och så vidare och så vidare. Och vi har ju haft Pol Pot och Stalin och hittar allt samma under nu vår tid. Hur kan du vara optimistisk med livet? Vi måste ju hitta på någonting som stävjar denna ondska som fortsätter idag i kväll. Mm. Jag känner mig för tiden faktiskt över hur det har blivit, hur helheten är, verkar borta. Det är klart att fredlig samexistens är en grundfråga och hur vi delar de gemensamma resurserna. Det var ju inte så roligt för de kristna att heller uppleva första världskriget. Där det var en helt inomkristen konflikt. Där de stora krigförande makterna hade sina nationalkyrkor i ryggen. Frankrike på sin sida, England, USA och sådär står mot Ryssland förstås, som ännu var ett helt kristnat land. Och då så sker ju efter första världskriget en väldig kampanj att sluta säga att Gud är med oss. Det var ju Söderbloms ord. Och det kommer ju ett världskrig till, men det är utan kyrkornas stöd. De säger inte att Gud är med sin egen nation i andra världskriget. Det är möjligt att förändra via religion. Religionen ska ge sitt bidrag. Men det måste också till social rättvisa. Kvinnlig jämställdhet. Vi har en lång rad frågor som vi måste arbeta med parallellt. Men än är mänsklig mognad. Och alla krig har ju ett slut och då kommer ett återuppbyggnadsskede. Och jag tänker det återuppbyggnadsskedet som var i Tyskland på 50-talet med den skam de hade. Och som gör att Tyskland idag i alla fall inte startar krig.
som de gjorde innan. Nej, men jag talar om hela världen tycker jag står i brand. Och sen, det vet vi nu genom tekniken. Och här vi talar om livets helighet. Delar inte, har de inte, känner man inte så i Afrika och i Syrien och där, att livet är heligt längre? Är det också art? Hela världen står ju inte i brand. Det finns ju zoner av starka konflikter. Mellanöstern med Syrien och Centralafrika och några till. Men det är ju ändå begränsat om man ser världskartan. Det är ju inte total världsbrand. Och de zoner som finns är ju för många. Vi ska ju ha nolltolerans vad gäller krig. Men där kommer det vara ett arbete att få stopp på det och att komma till återuppbyggnad. Mikael hamnar i en lite speciell situation för precis det här du säger. Detta är, tar Mikael som utgångspunkt för hela den här boken. Han citerar en amerikansk forskare som heter Robert J. Lifton. Och det är tre kännetecken för vår tid. Det är rotlöshet, det är kommunikationsteknologins utveckling och det tredje är vår tid är den första tid där teknologin ger människan möjlighet att utrota allt liv. Mm. Det är där, precis där Mikaels resonemang, precis där du är, börjar Mikaels resonemang. Och sen spinner han detta om livets helighet. Så jo, att, men jag skulle vilja höra om vad du har för svar. Är det så, är det bara, det är inte bara kristendomen som anser att livet är heligt. Jag menar, jag vill ha din kunskap, om du kan meddela den. Så att man kan komma i dialog med andra när vi reser och när man läser. Nej, men där är ju religionens företrädare ense. Att liv ska skyddas och liv är heligt och liv är givet av någonting utanför oss själva. Därför en gåva. Men det finns så, du nämnde Afrika. Jag satt i förrgår med fyra stycken, två stycken journalister och två stycken statliga tjänstemän från Rwanda. Och det är trots allt bara, det är bara 20 år sedan folkmordet i Rwanda. Och de beskriver uppbyggnadsarbete. Det är fortfarande inte en demokrati i praktiken, men de beskriver likväl uppbyggnadsarbetet, hur man håller på att återskapa förtroende i det rwandiska samhället. Så att mot de mörka bilderna står också så mycket ljusa bilder. Världen har aldrig haft fler demokratier än vi har för närvarande. Vi har aldrig haft mer positiva siffror när det gäller materiell försörjning. Vi har aldrig haft mer positiva siffror när det gäller läskunnighet. Så det, Men ondskan är inte utrotad än. Mikael, vad var din största vånda i tillkomstprocessen med den här boken? Vill du berätta om det? Ja, det är ju det här med popcornen. Att jag gärna skriver kort. Att Luther hade ju något i det där, att det blev så korta rader. Och få ihop saker och så. Och jag gjorde något sånt där test någon gång av min hjärna faktiskt. Det var när jag var vid Harvard. Och då visade sig just att, de sa inte popcorn, men de sa att det blir snabba saker om stora sammanhang. Och det kan vara svårkommunicerat därför att. Och jag måste alltid tänka på att få saker att hänga ihop och att inte, ja, hoppa till sådär. Och det är roligt att också den diagnosen kan liksom användas till någonting annat. Men det är en stor konst och du lyckas verkligen med det. Har vi någon mer fråga i publiken? Annars så lämnar vi över ordet till Mats och Mikael. Ja, och då har jag en mycket krävande uppgift, nämligen att lämna ordet vidare till Mikael. Nu igen. För att du ska kunna säga det som du till äventyrs inte har fått möjlighet att säga hittills. Jag vill tala om livstecken, för det är spännande. Tecken på liv. Och att vi tränar oss att se det. Det är lätt att vi inte tränar det, utan vi tränar oss att se det som tar över, som inte är livstecken. Träna att se livstecken. De är oftast bara som rådjursögon som glimmar till i skogsbrynet när man kommer med bilen. Och så försvinner. Men ur det kan det komma
kan det komma kraft. Se det som är liv. Och de är inte särskilt triumfatoriska utan snarare trevande. Kanske gror de i den glänta som Thomas Tranströmer skrivit om. Den glänta som bara kan hittas av den som gått vilse. Och utan att säga för mycket så anar jag hos många som upplever sig som vilsegångare att man får en känslighet man inte hade tidigare. Morgon vid bussen, huden som känsligt membran, som om det var första gången jag kände luft. Varmt tack Mikael Mogren för att vi har fått följa dig en bit på väg in i gläntan. Tack Mats Svegfors, tack alla ni som har kommit hit. Och välkomna tillbaka till Sankta Katarina stiftelsen. En varm applåd för Mikael Mogren. Det är rätt roligt att bara, jag tittar in i bokhyllan där. Så.